Precis, och det är Kalle Svanberg från Länsstyrelsen i Södermanlands län. Som är utlånad till Artdatabanken på deltid. Nu syns den. Nu, härligt. Tack så mycket. Och tack för presentationen, Lena. Där. Så att, det kan ju vara bra att känna till då, så att jag har lite dubbla hattar på mig just nu. Så att jag jobbar ju både åt Länsstyrelsen och SRU Artdatabanken. Och just nu i den här presentationen så är jag Länsstyrelsen Södermanlands län. Och sedan då är de här olika parallella sessionerna så kommer jag sätta på mig SLU-hatten. Så att det inte blir någon konfysa över det. Jobbar som marina naturskyddsanläggare, det vill säga alltså att jobbar praktiskt med att bilda naturreservat och jobbar med övriga typer av områdesskydd på Länsstyrelsen i marinmiljö. Och det är många olika typer av frågor. Och tänkte gå igenom lite grann om metoderna vi använder och hur vi kan gå vidare då med naturtypskarteringar. Och ja, vi kan gå vidare lite grann här och se att Östersjön som vi har är ju väldigt speciellt innanhav. Nu ska vi se om jag kan få till pekan också. Anledningen till att jag gör utsnittet är för att vi ska veta var någonstans som Södermanland ligger. Och vi har Bråviken här och det är där Södermanlands län startar, eller kustlinjen. Och så går vi upp här mot Landsort. Så ungefär här då så har vi Södermanlands län. Det är väldigt speciellt innanhav det här, som jag sa innan. Det är framförallt så att vi har en väldigt stor utsötning från älvar och sånt som trycker på inifrån och att vattenomsättningen är väldigt lång. Det krävs ordentliga lågtryck på våra höst för att få in saltvatten in i systemet och vattenomsättningen i innanhavet är 20-30 år ungefär. Och det är ju väldigt speciella förutsättningar. På de arterna då som lever i det här innanhavet. Vi har en salthalt på kring 6 promille i Södermanlands län, landslän. Lite mer utsötat i inre vikar och kan gå ner mot 5. Medan vi har då en 30 promille på västkusten långt ut och 35 i världshaven. Så man får en liten uppfattning om det. Och det gör ju en väldigt stress på de marina organismerna då, om vi tittar på blåmusslan som blir kanske 10 cm på västkusten blir den bara 1-4 cm i Östersjön beroende på var du är någonstans. Sen finns det ju sötvattensarter också som är anpassade för det och inte gillar saltvattnet. Så det blir en rätt så artfattigt och specialiserad flora fauna i Östersjön. Kan vara bra att ha med sig. Vad vi brukar se på bilder ifrån havet är ju lite mer det här då, en fin skärgårdsmiljö och när man tänker på, eller gemene man brukar få se, eller det här. Men vad vi egentligen vill se när vi gör de här naturtypskarteringarna av olika slag då, med olika syften, är ju det som finns under ytan. Och då måste man ju på något sätt göra sig eller sin utrustning blöt. Vi vill ju se de här hårda ytorna, mjuka ytorna, bottnarna då, som är vegetationsklädda eller revmiljöer, hårda bottnar då med allting är musslor eller så är de inte täckta till stor del. De här mjuka bottnarna där vi har väldigt diversa livsmiljöer och även då vissa rödlistade arter då som ålgräset. Det finns ju vissa utmaningar när vi jobbar i marinmiljö som jag nämnde innan. Det är ju inte så att man bara tar och kör ut med bilen och sen så tar man och ställer sig och tittar ut över ett öppet landskap och vet precis vad som finns där. Utan man måste ju in under ytan och göra sig blöt och titta på vad som faktiskt finns. Och då är siktdjupet oftast inte så himla bra som vi ser i den här bilden. Det finns en dykare längst upp i bild där och det är bara några meter bort. Förutsättningarna är väldigt, väldigt olika beroende på var du är någonstans. Så att det är svårt att få en överblick. Du måste göra många nedstick eller simma väldigt mycket. Det är väldigt tids- och personalkrävande. Vi måste oftast vara 2 eller 3 personer i en båt för att kunna ta och utföra vårt uppdrag. Då. Dels för att kunna sköta utrustningen men sen också av säkerhetsskäl. Och så det kräver ju lite mer planering, man ska ha landvakter och så vidare också. Det finns många olika metoder, det finns undersökningstyper från vissa av metoderna, kommer jag inte gå in på nu. Men det är en myriad av olika metoder, inte bara att man har ett sätt att göra det hela på. Kräver speciell utrustning, båt är ju sånt som inte alla länsstyrelser behöver ha kanske för
för marin miljö, och vi behöver åka ut ibland rätt långt ut från kusten, så att vi behöver till och med hyra in skeppare som tar och hjälper oss, för att det är för riskabelt att sticka ut en liten båt med aktersnurra. Och sen så är det ju vissa olika typer av kameror som vi har använt oss av då, såklart. Det finns ju också andra utmaningar, och det är ju framförallt ifrån Sjöfartsverket och ifrån försvaret då. Det underlättar ju inte att det här ökade säkerhetsläget som finns i Europa då, på grund av vissa länder som inte uppför sig. Och det gör ju då att vi får väldigt svårt att få sjömätningstillstånd, och det krävs för att man ska få göra såna här typer av undersökningar överhuvudtaget. Ska du ut och sjömäta botten på något sätt, det vill säga spela in video eller avgöra vad det är för typ av botten eller hur djupt det är, så behöver man sjömätningstillstånd, söks till Sjöfartsverket. Och sen spridningstillstånd är ju ifall man vill dela med sig av den här datat då. Förlåt, jag sa fel. Sjömätningstillstånd är försvaret och spridningstillstånd är Sjöfartsverket som sen skickar det till försvaret. Jag sa fel. Och det är väldigt säsongs- och väderberoende. Vi har en kort säsong någonstans i mitten, slutet på juli börjar säsongen för oss flesta och pågår sen fram till september, oktober någonting. Och det är för att vi vill få upp vegetationen till en tillräcklig höjd så att det ska vara lätt att artbestämma den. Och ibland så behövs det då frökapslar, frukter, för att vi ska kunna ta och artbestämma också. Ett av problemen då med sikten är ju om vi sätter ner kameran och så ser man inte träden, eller skogen för alla träden som man säger på land. Men här har vi ju då en rödlistad, eller inte rödlistad art, utan det här är en kransalg. Och en av dem som ser väldigt lik ut som den här raggsträfsen då, är något som vi verkligen vill se och var den finns och vilken utformning eller utbredning som den finns i länet då. Innan vi ger oss ut på våra inventeringar så behöver vi underlag, och Petra nämnde ju så fint NNK och SGUs ytsubstratsdata är sånt som vi har här, och det här är ytsubstratsdata från SGUs underlag. Lite olika upplösning om du är kustnära eller lite längre ut. Det här är ett underlag också som vi använder oss av när vi vill veta ifall det är hårda eller mjuka bottnar som vi ska ut och kartera. Vad är det för metod vi vill använda oss av? NNK-skiktet är, som ni hörde då, inte jätteuppdaterat från Metri, utan det är sånt som vi har fått tag i och jobba med. Och där sjökorten som ni ser här i bakgrunden också används för att göra vissa begränsningar. Mycket arbete kvarstår, åtminstone i vårt län, för att se över de här naturtyperna. Och vi har ju börjat nosat på det, men när vi har varit ute och inventerat så har det framförallt inte varit syftet bara på Natura 2000, utan framförallt för att kunna göra skötselplaner då eller underlag till skötselplaner inför reservatsbildning. Så det är det jag kommer att visa mest. Men vi ser ju att vi kan använda det också till Natura 2000-arbetet och se över naturtyperna, uppdatera NNK. Det här är då typiska bilder på en natur som är långt ute i kusten. Ifrån kusten är det inte så mycket påväxt på blåstången som du ser här till höger. Och det är typiskt då när det är väldigt stor vågpåverkan. Så här tar vi ju då snorklar, hoppar i och kör inte så himla djupt då. Det är ju en väldigt bra förutsättning att komma in och artbestämma direkt på plats och simma runt och få en överblick. I annat fall så jobbar vi med undervattenskameror av olika typ, och i det här fallet då som vi har använt merparten av våran kust så har vi använt en sån här droppvideokamera som sänks ner bredvid eller bakom båten, och sen så ser ni i mitten bilden där hur ser det ut då, för i det här fallet är en konsult som sitter och antecknar vad man ser på botten då, täckningsgrad av vegetation och liknande. Även bottenbeskaffenhet och djup kan man då anteckna. Är det så att vi inte exakt ser vad det är för art, någonting som vi är intresserade av som en rödlistad art, de här kransalgerna har vi sagt är av extra intresse då, då slänger man i en sån här lutterefsa och försöker, och det är det ni ser i höger här till bild, och se vad det är för art efter det och efter vi har fått upp det. Så den är en destruktiv metod, den använder vi sparsamt och det tar lite extra tid. Det här är då det man kan se på plotten sen, hur många punkter ungefär och spår som vi
köra av dem med båten. Och varje sån här punkt kan kopplas sedan till en videofilm. Och det är det jag tänkte visa lite framöver, vad vi kan se under vattenytan med de här filmerna. Och hoppas jag att den här kan vara snäll och dra igång. Här har vi då en botten som vi generellt sett inte brukar klassa speciellt högt för naturvärden, men det är ju en undertyp till 1110 sandbankar. Och vi går vidare och sen kommer vi in i revmiljö. Det är mjuk botten, men det ligger tillräckligt med musslor på den här botten då för att det ska bli ett biogent rev. Jag hastade igenom lite grann för jag fick lite tidsnöd här sen innan. Här kan vi se ett rödalgssamhälle på hård botten och här är vi lite längre ut i skärgården. Och sen är vi återigen på sandbanksmiljöer då. Vi har ju undertyper ålgräs och annan långskottsvegetation. Och här är det ju lite blandat, det är inte bara ålgräs vi har men merparten av det. Så det kan det se ut på botten. Och även andra arter som tittar fram emellan. Men det ser vi lite fläckvis som vegetationen kommer. Det ser ut som stora ängar till en början och sen kan det helt plötsligt då vara fläckar som det är några andra arter eller ingenting alls. Så där kan det vara lite svårt, vilken skala ska vi använda då för att dela upp de här naturtyperna. Då får man generalisera på olika grad eller använda sig av komplex. Och ni ser ju, det är väldigt mycket små fisk som finns i de här miljöerna och det är en av anledningen till att bevara dem. Och sen bara en liten kort bit därifrån så kommer vi då till de här klipphällarna. Så, Kalle, ja. Jag ska bara säga att vi klippte ju några minuter av dig där i början så att du behöver inte sluta blankt. Nej, okej. Okay. Jag hastar på lite grann för att hinna innan halv. Jag tänkte att folk ska få sin rast också. Men jag går vidare. Här har vi ju blåstång i ett litet lugnare område och som ni ser så är det ju lite mer påväxt här. Och det är ju någonting som vi också skattar hur välmående växterna är och hur stor påväxt som sitter på dem. Och det är enligt en 4-gradig skala då, eller 0 till 3. Det här skulle vi vara någonstans 1-2, ska jag säga. Och de här är ju också väldigt bra substrat, det är väldigt bra områden för olika fiskar och kräftdjur och alla möjliga organismer att gömma sig i. De skapar väldigt fina tredimensionella strukturer. Och sen så har vi pratat lite grann om kransalger sen innan jag visade det och så här kan en kransalgsäng se ut. Och som bilden som ni såg tidigare så är de ju rätt så taggiga de här kransalgerna. Och det medför ju att såna här fintrådiga alger lätt kan fastna där i eller ha bra substrat att fästa på. Och det gör också att det blir väldigt luddigt. Ibland så missar man de här helt för att de är för överväxta helt enkelt. Och det har vi gjort på flertalet platser. Av ren slump så släppte jag ner min kamera för att justera några saker och filma annat. Och när jag släppte ner den på botten, då, det var inte så djupt på en plats, så fritäckte jag då de här kransalgerna som jag helt hade missat. Och det var den här rödlistade arten som jag pratade om innan, då, raggsträfsen, som hittades på just den platsen. Så ibland så är det slumpen som avgör. Och det är en liten utmaning med det här, att lära sig att ibland får man vara noggrann än vad man har tid till att vara, men nedslag är bra att göra. Nu vet inte jag om min tid är ute, säger min klocka i alla fall. Jag har inte så oerhört mycket mer, men är öppen för frågor. Jag har lite extra material om det skulle vara så också. Vi kan, medan vi tittar på filmen så kan vi ta en fråga här om, ja, från Thomas Järnetun i Kalmar. Om du kan nämna någonting om de här komplikationerna
säkerhetssynpunkt och spridning av djupdata och naturtypskarteringar. Mm. Det kanske är en myndighetsfråga också, men du kan säga vad du känner till. Ja, vi har ju problem med många olika typer av projekt, inte bara när det gäller att sånt som vi spelar in ifrån alltså video eller filmer, utan det är även såna här sonarspår som ni ser här på bilden. Det tar nu har det blivit snabbare beroende på när du är på året, så tar det olika lång tid att söka de här sjömätningstillstånden och spridningstillstånden. Men först då sjömätningstillståndet skickar vi in direkt till Försvarsmakten, och där kan det vara väldigt svårt att veta var gränsen går. Hur mycket får vi sjömäta? Vad får vi göra? Generellt sett så har de varit lite mindre kinkiga om det har varit några nedslag och du gör punktvisa inventeringar. Om du gör mer heltäckande, sveper över större områden, då säger de oftast nej. Och vad gränsen går där kan vara lite tufft. Så det är ju en utmaning när man ska göra de här typen av inventeringar, om man vill få en bra överblick hur många punkter kan ta, och det måste man ha med i de här ansökningarna. Så som jag har hanterat det är att jag kommer med flera alternativ. Vill jag säga, så här många punkter vill vi inventera, hur många punkter får vi inventera? Och sen stratifiera eller dela upp det på olika djupintervall. Säg att så här många vill vi i det här djupintervallet, så här många i det här, och här har ni exempel. Vill ni välja från de här eller ska vi slumpa ut av de här då? Och så säger de, har de återkommit med att ni får inventera i djupintervallet 0-10. Kör på nästan så mycket ni vill, och sen så ju djupare vi går desto färre punkter får vi inventera. Det är första steget, och det kan ju ta i bästa fall 2 veckor, ibland upp till ett halvår att få sjömätningstillstånd, och tillika då när det är spridningstillstånd för att kunna få dela med sig med andra myndigheter eller kunna få sprida det ut till allmänheten då, så kan det ta ännu längre tid. Och då skickar vi till Sjöfartsverket först då, för att sen gå vidare. De sköter det och kontrollerar då med försvaret sedan. Var det svar på frågan? Ja, det tror jag. Det får vara svar för nu. Sen kan ni ju diskutera vidare i den temagruppen, tänker jag. Ja, jag har inte så många slides kvar nu här. Det är bara 2 stycken. Och det ni ser här nu är ju såna här sonarspår, alltså sidescan sonar som det heter, sidoseende sonar, som sitter i aktern på en båt. Det finns sådana som man släpar bredvid också, olika varianter av de här. Och det ni ser till höger här, det som är lite fluffigt, de här kuddarna här, det är ålgräsängarna. Och en bild över just samma ålgräsäng som har körts över syns här nere. Så genom att zigzacka över de här ängarna så kan man se utbredningen då. Och det behöver inte vara ålgräsängar, i det här fallet är det, för att det är väldigt lätt att se det, så det är pedagogiskt. Men på så sätt så kan man ju se var vegetationen börjar eller slutar, antingen djup eller vågpåverkan eller vad det nu kan vara, eller substrat. Så kan man ju då stänga in de här objekten som vi brukar kalla dem, naturvärdesobjekt har vi pratat om då, om det överstiger 10% täckningsgrad av vegetation. Och då ser vi var de här stora klusterna finns då med olika typer av vegetation. Du ser ju inte på sonaret vad det är för vegetation, men du kan ju se att det är vegetation i alla fall och skilja det. Och här nere så ser vi ålgräsängen då. Sen så är det inte alltid som vi är i så jättegrunda områden. Det här är ett grunt område med längre ut, och där har vi en liten exempelfilm då som vi har använt oss av, en sån här ROV. Den brukar vi kunna gå lite, kanske 5-10 meter djupare än med de här droppvideokamerorna. Men då har lite speciella förutsättningar. Ska vi se om jag kan få igång den bara. Nej, det kunde jag inte. Nej. Ja, men ni ser i alla fall på bilden. Det här är ungefär 4 meter djupt. Och det är bara en underbar häll full med blåmusslor. Det är det vi ska se här. Och jag förstår inte, det gick igår att få igång den här. Nåväl. Jag är klar där och vi har dragit över tiden. Men jag får tacka så himla mycket för er uppmärksamhet. Jag hoppas att det var lite spännande att se i alla fall vad som finns under ytan. Absolut. Jättetack, Carl.